Så okej, tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video. Och idag är det julafton. Jag önskar er alla en riktigt, riktigt god jul. Och vad vi har gjort är att jag faktiskt klarade någon. Jag klarade faktiskt Rainer. Jag insåg att jag hade fått lite grejer att klara på honom för att jag hade spelat så mycket Rivals. Men här är han i min klubb. Så japp, jag tittar hur bra han egentligen är in game, förutom det enda jag vet om honom var att han för några år sedan var ganska bra Caroline Beast. Four star, och just det, bara han är gjort projektet så han är inte på marknaden rädd, så det är det. Så jag har en del Wintervilla kort i truppen. Sen har jag guldpaket 26 premium jumbo, så det är lite, så vi har lite packs öppna. Sen så har vi de här två mysteriepaketen. Jag tror att det är man ska typ skjuta. Jag vet inte om jag går upp och fixar det där. Jag har ingen aning om det där prestationsskott eller vad det nu är. Jag har faktiskt 5k coins i klubben så vi kan göra oss av med om vi vill. Men här har jag faktiskt lite packs att öppna. Det är faktiskt nice. Vi kan börja öppna det här. Selfie Pedro 75+. Jag vill gärna kunna packa till och med vintervillakort. Det är inget vintervillakort i det här direkt. Och vi får en dop. Vi behöver faktiskt kunna lämna in. Jag måste faktiskt göra lite vettiga saker med mina duplicate. Jag försöker nu skaffa det här. Tre spelarvalet. Jag tror att vi bara lämnar in dem i en gulduppgradering. För jag tror jag har flera så här. Får se. Brekalo. Japp, han måste in. Alltså jag har fått så många duplicates på sistone och när jag bara blir. Alltså jag måste bara lämna in dem. Så jag kommer bara göra så. Jag tar låga betyg först. Så jag kommer bara lägga dem. 1, 2, 3, 4, 5. Åh, halv. Hans kort har blivit helt förstört. Jag tror att det här är typ det vi behöver för att fixa det. En Jatal vill jag faktiskt spara eftersom han är en sån rat. Så vi kommer lägga in den här Porsche-nummern istället. Vi måste bara ha något att göra för det för min duplicate. Ja, vi har honom inne. Det är bara att göra så där. Gordon. Syntokus. Jag vill gärna honom riktigt bra. Så, vi får faktiskt lite fler XP. Det var det där. Det ger faktiskt mig någonting. Det måste vara någon typ truppigare grej. Oj, det var klara TBU. För att vi klarade en SPC, va? Få spelpaket guldpremium. Jag tror man kan få vintervillakort om man så här löser dem. Men jag kan inte orka lista ut vad det är. Så guldpaket, vi kan faktiskt öppna. Nu har vi faktiskt Berkalo. Så jag orkar inte bara inte discarda honom. Så jag med Berkalo. Så har guldpaket. Snälla var någon bra. Nej. Det är alltid någon bra. Det är stupiden. Your heart. Han är helt alltså. Han har ju typ varit kungen av The Flops. Så. Två sällsynta guldspelare. Nej, ingenting med det här. Igår så fick vi faktiskt en De Gea och en Alexandre Pato från dessa guld. Det var ett paket sällsynta guldspelare. Så det här, jag förväntar mig typ en bronze rare här. Och det är faktiskt en guld rare, oj. Ja. Inte så dåligt egentligen. Det hade ju kunnat vara en typ. Och se, okej, sällsynt guldspelare 80+. Var någon bra snälla? Nej. Det är aldrig bra. Det är Baku. Det är Azerbaijans huvudstad. Den här mannen har literally 2 sällsynt guldspelare 80+. Snälla, var någon bra nu då? Det är walkout. Vänta. Jag trodde det skulle vara Messi en sekund. Men Paulo Dybala, det är inte så dåligt. Fast han är, eftersom han är untradeable, han är fodder. Han är fodder helt enkelt. Okej, det sista paket, guldpaket 26 jumbo. Det andra bästa, fast det är inte så bra egentligen.
Nej, det är bara en border. För det kommer från den vänstra sidan, tror jag det är. Om det är en, om det är en walkout, då kommer, alltså det kommer från den där, från den andra sidan då. Men nope, det är ingenting. Leicester City, klubbmärke. Och Ivan Tony. Det är Tony Fish. Det är det man ska säga det, alltså. Ja du, vad kan man ens göra för dessa 5K? Jag funderar på att jag typ ska spara dem. Det funderar jag nästa på att göra. Eller ska de faktiskt lira lite Division Rivals? För jag är tillbaka i Division 7 igen. Jag ska visa hur laget ser ut just nu. Det ser ut så här. Det har inte skett några speciella förändringar förutom att, alltså, Bakary Harry Kane går. Han vill faktiskt använda. Har jag en Hunter? Har jag någon Hunter? Ställa. Jag har ingen Hunter, tror jag. Nej, jag har ingen Hunter. Annars så hade det varit bra. Men jag kan faktiskt slänga in några av de nyare jag fått på bänken så att vi liksom kan klara av. Vi kan faktiskt slänga in en Dybala här. Dybala. Jag kan vara nice att lite gå upp på bänken. Så vi bara... Japp, det är Rainer. Ja. Så nu börjar vi bara byta ut command för att få ett liksom legit lag. Jag vet inte, jag kommer nog göra typ ingen speciell. Så jag kommer... Jag vet inte, jag har... Eller jag ska... Ljungberg kan jag kanske använda. För att jag har ju denna Carvalho och jag har ju honom i 5 matcher till. Så gör jag sådär då. Så jag håller på att Bing är ett ganska bra lag. Och vi har redan 3 vintervillakort har vi. Alltså även fast bara ett är packat så har vi ändå 3 stycken vintervildar. Eller om inte white cards då. Men ja, nu ska vi hoppa in och krossa den här så jag har filma den när jag spelar. För jag brukar inte filma det så ofta riktigt när jag faktiskt spelar match. Jag gillar mer att vara en som öppnar packs liksom och håller på och så. Jag vet inte vad man skulle göra. Jag tror att dessa vinter vill ha mysterium att de faktiskt ger ut vinter white cards och att man får Randall för att det låter som Rudolf, alltså renen, och sen så får man, jag tror också att, han har faktiskt ett bra Jesus Paqueta Stoj, han hade Stojkov såg det ut som. Nej. Får se. Nej, vi vill lämna inte. Han kan faktiskt ge upp. Tänk om han lämnar för 0-0. Det får han inte göra. Jag kommer faktiskt återkomma för att se om vi vunnit någon match. Och sen gick Klaus i det andra handen. Där vi inte vill lägga in för Klaus. För att det är Santa Klaus. Jag tror att det är så faktiskt. Jag ska nu bara slänga in den. Nej. Jag filmar för men jag får nog återkomma efter den här matchen. Så jag tror han lämnar nu. Jag tror han faktiskt ger upp. Japp, det gör han. Jag tror jag fick ett precisionsskott där, så jag ska se om det faktiskt... Japp, då får det. Jag ska strax gå ut så vi måste... Så måste vi ha fått det, men ja. Okej. Okay. Vi har 6000 coins. Det är fina pengar det. Ja, vi har faktiskt låst upp någonting. Vad är det ens? Vi låste faktiskt... vi fick faktiskt det. Så vi fick typ någonting med Rudolf, vad det var. Så vad jag vet så kommer vi få en Randall för. Det var faktiskt här från West Ham. Och så är det mysteriepaket vi inte vinner.
Jag har sett folk på YouTube på den. Ja, det är inte vintervillakort. Ja, då är det. Ja, det är Randolph. Japp. Randolph, West Ham grabb. Det är ju fint. Men jag tror inte han finns på marknaden ens. Nej, det gör han inte. Han är bara från mysteriepaketet på Senny. Så nu, jag måste bara slänga in honom här på bänken. Så va. Det är typ nice. Så vi kan slänga in honom istället för Dybala, tycker jag. Så att vi... Där så... Vart är han? Japp. Så, men har jag här i laget just nu. Så tack för att du kom med på den här videon. Hej då, ha det gött.